mot laghögen. Marcus Dimort är inget man skojar med. Ja, god morgon. Jag sitter här på kaféet i Coop. I morgonkaffet. Och jag tänkte bara... Det är måndag och jag tänkte bara säga angående de här TikTokerna som har skickats och taggats till mig där folk pratar om allt möjligt, om mitt liv och så. Jag känner inte de här människorna, så att det de vet om mitt liv har de luskat fram på något annat sätt. Där finns bland annat en video som jag inte tänker tagga till, som någon halvt utmålar mig som prostituerad och säger att jag har levt ett liv som prostituerad. Det kan jag förneka på det sättet att jag har aldrig prostituerat mig. Vem vet, det kan ha hänt på något annat sätt. Men jag har aldrig gjort det. Jag har tänkt på det, för jag har haft dåligt med pengar. Men det är ingenting jag någonsin i hela mitt liv har sysslat med på allvar. Så, eller överhuvudtaget. Så att ni vet. Och jag är sur på världen bara. Och folk pratar så jävla mycket skit. Så nej, jag har aldrig prostituerat mig. Punkt slut. Marcus Dimort.